det här med diskodansen, det började år 2000. Då sa läkarna i Uppsala att jag skulle inte kunna gå någon mer. Så det blev nästan som ett jävlar anamma jag ska visa dem att ja. Jag kan... Diskodansen har fått mig tillbaks. Jag noterar en sak, Kjell. Och det är att du har en enorm, enorm pappersrulle nästintill sängen. Det är den största pappersrullen jag sett i mitt liv. Jag måste fråga vad den gör där. Är du blir snorig på natten? Nej, det är bra att ha. Jag har aldrig sett det så. Det är verkligen Nobelindustrier. Varför har du den där? Nej, det är bra att ha. Ska jag äta någonting eller något? Ja. Men är det, du tycker det är kul, så raggningen är inte det viktiga egentligen när du är ute, eller? Nej, jag bryr mig inte alls. Jag har ingen intresse för svenska tjejer längre. Vad då? Jag tycker det är väldigt många som är bisexuella. Och jag gillar inte. Tycker är det så vanligt här alltså? Ja. Och det händer här varje helg. Det är ju inte så vanligt. Jag måste ju slå din illusion i spillror här. Det är ju inte riktigt så. Är det så? Jag vet minst 50 stycken här i Avesta. Som är öppet bisexuella? Ja. Nej, jag har skaffat en afrikansk tjej. Jag har ingen intresse för svenska tjejer längre. Var träffar du henne då? Internet. Jaha, och sen har hon flyttat hit nu eller? Nej, hon bor kvar än. Men hon har varit här och hälsat på? Nej, vi pratar ju flera timmar om dagen på datorn. Men ska hon komma hit då eller? Ja, före april. Hur känns det då? Underbart. Vad härligt, vad heter hon? Gifty. Hon ser väldigt söt ut tycker jag. Hon är lite lik Winnie Mandela, fast yngre och snyggare. Får inte ihop det här med bisexualiteten? Avesta, det kokar på den svenska landsbygden. Men vad är det för typ av lesbiska tjejer? Är det unga, sexuellt nyfikna kvinnor som är bisexuella? Eller är det liksom så kallade butchflater som ser ut som de jobbar med rörmokning? Det är från 16 år upp till 60 år. Ja. Nu har vi också hört att när du går ut och dansar så har du med dig flera ombyten för att du blir så svettig. Ja, jag hade packat väskan där. Jag har ju den ordning tills kvar. Jag hade ju väntat mig en plastpåse med en t-shirt i ungefär, men du har alltså med dig... Det är 7 skjortor, byxor, badlakan, en cola, en deodorant och ett par strumpor. Men 7 skjortor, behöver man byta 7 gånger? Jag var nere i Stockholm och dansade 9 timmar, jag gjorde av med 23 ombyten. Men vad var det? 23 ombyten på en kväll. Finns det ingen annan som gör i hela världen? Du är ju helt unik nu, är det lätt att slå fast. Jag har under 100 höjdares historia aldrig känt en större pepp. Och pepp som är att jag är sugen på att få se dig dansa ikväll. Jag är oerhört laddad inför detta.